Hejsan, Tommy Poulsson Parts här. Och jag är Thomas Poulsson Parts. Vi ska idag visa hur man sätter in en ruta som har S-list. Och då har vi en ny ruta som vi ska sätta in på den här BM650. Det är den nedre dörrrutan. Och just nu är det ingen ruta alls här. Och till hjälp så har vi monteringspasta. Det är samma pasta som man har när man monterar däck för att underlätta den här monteringen. Och så har vi ett lädersnöre som vi ska visa hur man använder. Då får vi börja med att montera den nya rutan i den gamla listen för vi ska återanvända den. Det finns ju hållist också som gör att rutan måste vara mindre än hålet. Listen har ju formen av ett S och ena falsen i listen här, där ska plåten i dörren ligga. Och i den andra falsen ska glasrutan ligga. Nu har vi monterat rutan i den gamla listen och den här listen är ju av S-form så den har en fals där glaset ligger och så har den en fals där dörrens plåt ska passa och det är den här falsen här. Vi har trätt i ett lädersnöre, vi har smörjt in med monteringspasta och nu är det klart att montera rutan. Då ska vi trä igenom snöret här först. Och sen kommer vi efter med glasrutan. Så pressar du bara mitt på rutan kan man säga. Så ja. Och håller emot dörren, det är bra. Nu börjar jag dra i lädersnöret här. Och då kryper listen över kanten. Ganska enkelt tack vare monteringspastan. Pressa där. Och håller emot. Ja. Kan vi trycka till lite där nere. Så ja, bra. Så. Så pressar vi här. Och så hoppade rutan på plats. Så där, då har vi visat hur enkelt man kan montera en ruta och om ni inte har monteringspasta så kan ni använda såpa eller liknande. Okej, hej då! Hej då!